Tjena legender och välkomna tillbaka till vår kanal. Idag så ska vi göra någonting som ni har frågat oss jättemycket om. Nämligen vi ska reagera på talang. Nu har jag frågat er, vad vill ni att vi ska reagera på? Då är det alltid det här programmet som hamnar längst upp på listan. Och helt ärligt, så jag har knappt sett Talang någonsin. Jag såg den när jag var liten, men nu har jag inte sett det alls. Nej, så att jag är jättenyfiken på att se vad Talang har att erbjuda. Men jag tycker vi väntar inte längre, så vi hoppar direkt in. Det gör vi. Vad är det här för dam vi har framför oss? Det är Märta Maräng. Märta Maräng? Ja. Du kommer verkligen att presentera som en färdig stjärna. Här kommer Märta Maräng! Hon känns som någon som Bard skulle gilla. Lite så här, han är redan sålt. Boa grej. Ja. What? Hur kan du inte reagera? Vad är det jag ska reagera? Jag är bara nyfiken när man kommer där. Vad reagerar du? Hon är sjuk! Hon är jätteduktig ju! Okej, det blir bättre nu. Alltså jag blir typ triggad. Det är så här, hon är typ 8 år. Ja, okej! Och hon bara... Men alltså, inte okej, okay. Inte det okay. Här är min favoritmusik. Jag är väldigt hög standard när det gäller gammal musik. Jag lyssnar ju bara på gammal musik. Inte okej, okay. Nej men hon får ju en grön bok från mig, boom. Hon har verkligen karisman. Alltså det kan jag inte, hon har självförtroendet, hon har karisman. Absolut. Jag känner så att om vi hade varit en talangjury så hade Konrad varit typ, jag vet inte. Han hade varit en snälla typ. Nej, Anders Bagge idol. Medan jag hade varit typ Kristi eller typ Simon Cowell eller någon sån här elak människa. Jag älskar dig, Märta Maräng. Jag var mest negativ till henne från början. Nej, det och var sen han inte. Vände jag totalt. Ja precis, Konrad vänder så här. Jo men jag tänkte så här, det här är skräp. Och sen bara what the fuck, det var inte alls för det jag förväntade mig överhuvudtaget. Okej, nu har vi nästa person! Okej, intressant klädsel. Kommer från Mondal. Mondal! Göteborg! Kungsbacka vet vad jag är i alla fall. Jag voltade med en bil i Mondal en gång. Ja, det var ju väldigt positivt. Kollade på Micka YouTube. Hej! Han kollar på YouTube, han kollar på oss älskling! Jag blir lite kritisk nu. Beatboxer. Vad är det? Det där var ganska, han är ganska grym. Nej, jag... Alltså han är grym, vad är det du pratar om? Han har röst. Typ så. Jo, han var grym. Han var så jävla mycket mer unik än vilka sångerska som helst. Sluta nu. Han kunde ju sjunga också. Jo. X, zup. Vi vill se honom en gång till och så vill vi höra honom sjunga mer. För jag vill höra hans röst, okej? Okay? Alltså, det här är inte Idol. Nej, jag vill inte höra någon fler sjunga. Det räcker. Bra, Bianca! Där! Thank you very much. Ja, alltså, jag är helt rätt. Alltså, det här fick mig så här, det här var wow. Jag fattar ingenting, men det lät bra. Alltså, vilken legend det är, alltså. Kan du beatboxa? Hon var för bra. Långa land. Nej, han är fan sexig. Det är ensam. Han behövde sin vän. Hej, lilla kompis. Det kändes fantastiskt. Vi får väl se. Alltså jag kommer ge er en chans. Första intrycket var lite corny, lite kliché. Lite för mycket mustasch. Lite för mycket mustasch. Hej! Stockholm. Wow, Segelstorp. Vad gör du när du försöker... Fan Segelstorp. David Batra, om du håller ut händerna så du ska fånga en bebis där ihopsatta som en liten kol. Fånga en bebis? Liten bebis. Förlåt, det är ett skämt bara. Jag vet inte om du har hört sådana förut. Så ska vi ha 8 stycken kul som räknar där. Mm-hmm. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skjuta det är alltså 7 vita, en svart. Yes! Och kan du kolla att den här påsen är helt tom, det är liksom inga fack. Om du känner på den här, känner att det inte... Jag känner att jag tappar så allt. Tappar vad? Du har för långt. Är det någon annan som bara... Utan att visa mig. För dig själv. Ja, men nu måste det vara en jävla ändring här alltså. Du tar också en till här. Fantastiskt. Lite för fumligt. Du ljuger för mig 2 gånger. Det är lite för dåligt. Nej. Har du en svarta kula?
Nej. Nej, bra. Och så gör du likadant. Har du den svarta kulan? Nej. Den enda som är ärligast av alla är Alexander Barn. Så du har alltså en vit kula. Här kan du öppna handen. Fantastiskt. Jag kände också lite grann att här måste vi testa igen. Kan du... så du var nöjd Alexander Barn såg ut av det här. Och två gånger. Har du den svarta kulan? Ja. Säg, har du svart kula? Ja. Bra, fantastiskt. Tack för att du är ärlig. Du gör båda gångerna och därför har du en vit kula här och en vit kula där. Om du håller fram din hand lite grann så här och du håller fram din hand också. Fantastiskt. Fan gör han det här? Ja. Ja, och därför vet jag att det är du som har. Konrad som är expert. Ja, jag vet. Vad gör han? Hur gör han det där? Jag har ingen aning. Han vet exakt vilken kula han ger vem, så det förlåt. Alltså jag tycker det här var för tråkig presentation. Jag har sett Konrad är inte intressant. Ja, man blir mer överraskad. Titta, killen vet. Det här, han är ju bara ett geni. Nej, Bianca, tyst. Tyst. Jag förstår inte på vilket sätt han är. Ja, det var superbra trick. All magi har med psykologi att göra. Vad ska man säga? Det är inte David Batra fattar inte bra komedi och bra underhållning. Jag tänker. Vad komedi? Nej, men alltså, han måste ha något mer wow än kulor. Förlåt. Det hade varit okej om man började med kulorna och det gick så här. Men det tog så här 50 minuter innan vi ens var inne i grejen. Han är en svensk doktor disrespekt. Lika lång och sådär. Jag har träffat honom, jättetrevligt. Jag heter Dan Ahtola. Varför är du här? För att jag är hypnotisör. Jag ska hypnotisera någon här. Oj, vad kul! Jag tänkte jag ska okej, bra. Okej, bra. Man... Det där visste han om, eller? Men om han lånat från publiken, då hade jag blivit skeptisk. Alltså, det är så här... Jo, men det håller med om, men alltså... Nej, men han visste säkert om det, men alltså... Ja, han måste ju veta det här innan. Men jag tror inte att han kan skådespela. Jag tror inte Per kan skådespela. För att det här ska bli så bra som möjligt. Så kommer jag faktiskt låna med mig Per ut. Jaha, okej. Okay. En applåd så länge för Dan och hans försökskanin Per också. Ja, men det håller jag med om, för att de måste sitta i en väldigt lugn miljö. Det måste de, jag måste sitta, man måste vara avslappnad. Och det gör det mer trovärdigt att han måste ta med honom. Jag är så skeptisk, nej. Att han är så driven, han är så fokuserad. Alltså, jag håller med, nu vet jag inte vad hon heter. Men alltså, om han lyckas med Per, då är jag typ övertygad. Om det var från publiken, något som match. Jag kommer fråga dig några frågor. Jag vill att du svarar ja, Dan, på alla frågor. Okej? Okay? Knyta handen. Jag hatar henne. Stora, starka magneter. Jag vill också känna, jag måste göra det här. Just där försöker du hålla emot. Ja. Men lägger märke till att det funkar inte. De rör ännu snabbare mot varandra. Närmare och starkare, närmare och starkare. Han verkar lite groggig. Per, är du redo? Jag tror det. Juryn, är ni redo? Nej. Ja. Det är jag jättenervös. Titta på min hand. Han ser lite grogg ut som hon sa. Eller så här lite... Så! Djupare och djupare och djupare. Helt och hållet avslappnad. Djupare och djupare. Mer och mer avslappnad. Djupare och djupare. Hela vägen mot djupare. Och mer och mer avslappnad. Ha fågelfobi. Hela vägen ner. Här har fågelfobi. Mer och mer avslappnad. Det har han. Det har han faktiskt sagt. Det kommer jag ihåg att han har sagt. Nu kommer den här jävla fågeln. Vad är du rätt för? Ja, men du får ta den här. När du öppnar ögonen så kommer du se en liten jättegullig hundvalp här. Det är som att någon skulle sätta en zombie framför mig liksom, och jag skulle tycka den var gullig. Visst är den gullig? Ja. Hej, den här hunden heter Manfred. Ett litet ben. Ja. Vad? Ja, men det är som att hans hjärna är så här förvirrad, för på någon del av... Men han ser ju typ full ut! Ja. Men någon del av honom känner... Hunden tycker om dig. Det är det sjukaste. Jag älskar det här programmet. Så jag fattar ingenting. Hej då, Manfred. Det där är helt sjukt. 2, 3, öppna ögonen. Hej! Hey. Mår du bra? Ja. Visst var det en fin hund? Ja. Ja. Jättegullig. Ja. Men jag vill höra... Jag vet vad jag ska tro! Det verkar fett på riktigt alltså! En del av honom vet att det inte är en hund. Men alltså det är som att han förvirrar hans hjärna. För jag tror absolut att en del av honom var såhär, det är ju en fågel. Men samtidigt så är den så stark. Det är som att, det är som att du hör röster i huvudet som säger att det är något annat. Som man blir såhär, för du ser, han blir fortfarande förvirrad. Blir så här, han tycker den är söt, men det är, alltså förstår du vad jag menar, det är som en kamp inom honom. En fin hund. Ja. Ser du, han tveksam. Ja. Men... Han ser så mossig ut alltså, det är helt sjukt. Han förstår inte. Ja. Per, kan du bara berätta vad du har varit med om för oss? Men du har ju hypnotiserat mig, så somnade jag och sen så... Det var en toppen! Ja, det var... Per, det är lugnt, det är alltid vad du vet. Tack så hemskt mycket, du kan lämna sen. Nej! Barnen har väl lycklig älskar till! Jag vill veta mer! Ni får lyssna här! Är det här på riktigt? Ja. Vad är
Jag är ledsen ifall jag inte kan ge ett mer utförligt svar. Nej, men alltså, är jag full eller? Nej, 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 nej. Och det är inte det här. Det här är sjukaste nej. Jag sett. Nej. Vill ni se mer av den här mannen i den här kvällen? Ja, ja, ja. Ja, lätt alltså. Skickade ju in Per rakt in i någon sorts hypnostillstånd. Och det gör faktiskt att jag skickar dig rakt in i finalen! Ej, han tog golden buzzer! Oj! Fuck, vad sjukt! Ja, han är fucking värdig, 100% alltså. Ja, det jag håller med, alltså så bra. Per står där och fortfarande fattar ingenting. Nej, jag älskar det här. Nej, men det är så det ska vara. Han är helt lost, I love it. Han var va? Han är i final, han drog en golden buzzer på killen. Men då, har alla varsin? Ja, alla har en så här, du vet, favorite card, ja. Om man ska säga. Golden buzzer. Minns du att du höll den? Jag minns att jag höll den och jag minns att jag tänkte att... Jag minns att jag tänkte att liksom, jag tänkte just på klona. Att det var... Det kändes konstigt, men jag tänkte inte mer på det. Jag försöker... Fan, god! Alltså, jag kan inte greppa det här. Jag kan inte greppa det. Vad tror ni? Är det på riktigt eller inte? Är det fake eller inte? Ja, ja, ja. Det är klart att det inte är fake. Får jag klappa den? Eller bitsen? Det är så att man får. Jag är ledsen, jag tycker... Vill du ha filmen? Nej, jag vill inte ha någon... Du får sluta filma, jag vet inte vad det är. Det är jättekul. Kolla vad exalterad. Ja, det är så, allting som har med psykologi. Men alltså, på riktigt. Jag tror inte jag varit så mindfucked på länge. För det här är verkligen så här. Är du på riktigt eller är det inte på riktigt? Men du är såld, eller så här, du är helt säker. Ja, alltså jag vill inte tro att Per skulle ljuga i det. Jag har svårt att se att han skulle vara bra skådespelare. Men jag tror absolut att det ligger mer bakom än bara liksom några fem minuter. Jag tror att det krävs förberedelse. Men säkert att de har suttit en timme, alltså det spelar ingen roll för mig. För det fuskar man i tv så här. Eller säkert innan det också har träffat, att han får träffa honom en gång innan. Säkert, du har triggers och så här. Ja, absolut. Okej, värsta gänget. Är du taggad? Okej, det här måste ju vara dansgäng. Vi kör utifrån vår känsla. African feeling, you know. I can't even explain. Ja, hon har ju, jag gillar att hon, nej, men fast jag gillar att hon har passion. Man hörde passionen i slut. Nej, men hon gick ju från, hon visste inte vad hon skulle säga, så gick hon bara på känsla. I love it. Men jag håller med om. Det var nice. Jag gillar det. Långt intro. Jag gillar inte det. Åh, jävlar. Nej, men vadå, jag gillar det här. De har ju power, jag gillar det. Oh shit, okej, ja. Det här är bra, de har taktkänsla, Kessling. Det här är taktkänsla. Lär dig. Watch and learn. Ge mig lektion. Det. Alltså det här är faktiskt, jag har aldrig dansat där. Jag dansar typ så här på gymmet, typ så afrikansk grej. Men det här, kom igen nu Bard. Var inte bra! Oh, bra, han stod upp. Det är bra, stå en ovation. Men jag gillar det, de var bra. Vad jag tänkte trodde inte att det skulle vara bra. Oh shit, vad skönt. Ni ägde när ni kom in. Men de hade jäkla självförtroende. Ja, nej, men jag gillar det. De var, som jag sa, tuffa brudar, så det var jävligt coola. Alla måste ge ett ja till den där. Jag ger ett ja, ja. Jag gillar dem, okej. Alltså, du klarar det första talangavsnittet vi har sett tillsammans någonsin. Ja, jag tror det. Alltså, jag brukar alltid kolla på talang, typ såhär små snuttar och grejer, men aldrig någonsin med dig. Vad tyckte du då? Vi har ju inte alltid samma åsikt om saker och ting, men det kanske är en bra sak på andra sidan. Jag håller absolut inte med Konrad många gånger när det gäller taktkänsla och sådär. Hypnotisören tyckte jag var coolast. Så tycker ja, jag... nej, 100%. Ja, nej, men det var nog min favorit. Vad var er favorit? Ni måste säga vilka som var er favorit. Och om ni tyckte om den här videon, glöm nu inte att skriva det och tumma upp. Så att vi vet om vi ska fortsätta och reagera på det här. Och glöm inte prenumerera här ovanför Emma Suve, för vi kommer ladda upp ett nytt klipp snart igen. Och så syns vi allihopa. Ha det så bra.